det vad som jag var lite inne på innan, det blir viktigt för mig när jag går ut på planen, då är det det viktigaste som händer i livet just då. Och då är det klart att då vill man gärna att alla ska känna så. Och framförallt att man känner att, eller att jag känner att laget ger allt i alla situationer. Och även om inte spelet fungerar och sådär, att man känner att man ändå har gett 100% i varje situation, i varje löpning, och att man verkligen försöker hjälpa varandra i alla situationer. Ja, det har varit positivt i Köpenhamn generellt. Det är klart, vi har inte fått de resultaten vi har velat, så det har varit kämpigt på det sättet, men samtidigt utmanande och försöka vända på den trenden, och varit mycket kriga för att få poäng och prestera, så det har varit en utmaning här nu i början, och det känns ändå som att vi är på rätt väg nu och förhoppningsvis kan vända och få de resultaten vi vill ha. Det är ändå därför jag är här i slutändan. Det är för att försöka hjälpa laget och prestera och vinna kamper. Och det är klart, gör man inte det, då är man aldrig helt nöjd. Jag sa det i början när jag kom här att första fokus är att komma i form rent fysiskt. Det är då jag känner att jag kan hjälpa laget som bäst också. Det kände jag väl första matchen som jag spelade, att jag inte riktigt var där, men efter det har det känts bra på det sättet. Jag har känt att jag har blivit lite snabbare, fått igång kroppen, så blivit lite mer explosiv och sådär, och känner att man kan vinna dueller och det är väl en erfarenhet, men jag hoppas framförallt att jag ska hjälpa till så mycket som möjligt med mina kvaliteter som jag har som fotbollsspelare och mina prestationer på plan. Det är svårt att vara en ledarfigur om man inte presterar, utan det är fokus, alltså att försöka leda genom sina prestationer på plan, och så brukar resten komma. Jag har alltid haft ett bra koncentration och bra fokus. Det har nog alltid varit en av mina styrkor som fotbollsspelare. Det blir väldigt viktigt att försöka prestera och göra sitt bästa för laget under de 90 minuterna, och det ger nog en fokusering och koncentration och en vilja att vinna. Det har nog alltid haft varit bra på att kunna plocka fram den där koncentrationen och fokuseringen när det väl blir kamp. Han slår den in första gången, och det är farligt det där. Mellberg, så står det 2-0 till FC København. Olof Mellberg, der stiger til VS og scorer sit første mål i dansk fodbold. Jag tycker det är roligt när det väl blir match, alltså roligt att gå ut och försöka prestera och kunna ge allt. Jag inser vikten av det också nu när jag blir äldre och kanske märker att det så småningom börjar dra sig mot sitt slut, att man är lyckligt lottad och kunna få den möjligheten varje vecka och blåsa ur kroppen som vi får. Det är få tillfällen i livet annars där man får möjligheten att verkligen kunna gå in och ge 100% både fysiskt och mentalt, som man kan göra under en fotbollsmatch egentligen, och gå in i situationer och dueller där det smäller ganska rejält och man vet inte om man vinner duellen eller förlorar den, eller man kan bryta ett ben eller bryta motståndarens ben. Det är 100% dueller hela tiden under 90 minuter, och
Det är nog någonting som man har svårt att kunna få när man sen lägger av med fotbollen. Så det är en ganska skön känsla det där att verkligen gå ut och blåsa ur kroppen någon gång i veckan. Det mår jag bra av i alla fall. Jag är så där väldigt fokuserad på 90 minuterna på kampen. Och det är det som är det viktigaste tycker jag för mig, men framförallt för laget, och jag tror också för fans och de som tittar på kamperna. Det är i min erfarenhet det som människor och fans och bra fans uppskattar. De ser en spelare som verkligen ger allt för dem, för klubben, för laget under de 90 minuterna man spelar. Sen är vi alla olika. Vissa blir kvar i 5 minuter och löper runt banan flera gånger och du har spelare som kysser klubbmärket massa gånger och när de gör mål, och det finns massor av olika sätt att visa uppskattning för fans och så, men jag har alltid försökt att göra det 100% under de 90 minuterna att spela matchen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.